nästa gäst har berättat att han i skolan blev mobbad. Sen gjorde han en raketkarriär, den känner de flesta av oss till och blev ekonomiprofessor. Därefter så gick han in i väggen för två år sedan. och nu har han skrivit en bok, mm, det heter en till bok. Just det den heter han heter Han han förändrade. 40 vanor på ett år. Och vill med den här boken ge oss en, en liten lektion om eh, livet och hur man får makt över sitt liv. Det är väl en väldigt kort sammanfattning, Du vet ju mycket mer, Mikael. god morgon och Välkommen hit! God morgon, tack så mycket. Ändra 40 vanor. Hur, hur tänkte du där och då? Som vanligt så tänkte jag inte så mycket innan jag gjorde det. Det brukar folk få, få, hur tänkte du? Nej, jag tänkte inte så mycket, därför har jag ganska mycket gjort. Jag satt och rensade kalendern när jag hade tagit känsledet efter att jag hade gått in i väggen. Mm. Och såg att jag hade en massa vita sidor i kalendern lediga veckor. Och började tänka, vad ska jag göra med de här? Och då kom jag på att det finns ju saker jag skulle, jag skulle vilja sluta titta så mycket på telefonen som jag gör tvångsmässigt var tionde sekund. Jag skulle vilja bli lite vigare i kroppen och jag kom på lite olika saker. Och så vet jag ju som ju är professor att det finns studier på lång tid det tar att ändra vanor som säger att det tar flera veckor i bästa fall. Och jag vägrar ju ta saker för givna att inte det inte måste kunna gå och göra fortare än så ifall man gör det på ett listigt sätt. Så jag provar. Jag tar en vecka i taget och ser vart händer barkar. Och så hade jag ungefär 40 veckor kvar på det. så jag kör. 40 vanor, 40 veckor. Aha. Hur har det gått då? Det har gått jättebra. Vilka gått... vanor du har du ändrat? Ge oss några exempel. Ja, det, är just det. det har gått så bra så jag måste tänka efter för att de, de sitter automatiskt. Men jag tittar inte på telefonen så ofta. Jag har lärt mig att gå istället för att springa för att jag bara sprang som en galning överallt. Jag tycker om att kramas vilket jag tycker var jätteläskigt förut. Just det, det läste ja. jag om det så fick jag dåligt samvete för jag tänker att jag kan ha kastat mig på det och jättein kram någon gång. <laughs> Jag visste inte att du tyckte det var obehagligt. Vad var det du fick, fick övervinna då, med kramen? Då? Att jag är det tror inte folk, men jag är väldigt blyg av mig. och tycker det är lite läskigt att komma nära och tänka att folk vill nog inte ha mig så nära heller. Så jag gjorde en så, ett riktigt chocktest och kickstartade en vecka med att gå ut i rusningen, lunchtimmen, i Stockholm, Drottninggatan och gick och bad människor om... Jag fick ge dem var sin kram. Okända människor? Ja, vad är det läskigaste jag gjort. Jag kunde inte sova på natten innan. Men alltså, det är ju läskigt för även en sån som gillar att kramas ja. som jag. Det är ju jätteläskigt. Och kanske läskigt för de som blev <laughs> påhoppade Lite. Hur minns, det du, hur minns du liksom experimentet? eller hur minns du All, jag minns det jättestarkt, för det sitter rent fysiskt i kroppen. Den kicken jag fick, både rädslan och sen den sköna känslan när det var så många som tackade ja. Mm. Och de här hormonerna som frisätts faktiskt när man har den här fysiska närheten. så det var... var det någon som sa nej? Ja, det fanns några. Någon turist, till exempel, som tyckte det verkade... Men då har jag, en... jag vet aldrig Nej. vad de håller på med. Jag jag Härliga svenska syndens ja. lantbruk. Ja. Men då har jag en fråga till dig. När du, skulle, när du ändå utsatte dig för den här stora utmaningen, för dig, ja. eh, hur gjorde du för att inte fastna i alla nejen? Hur gjorde du för att inte liksom låta nejen bli det som känslomässigt var störst? Ja, för det första så... Tog jag inte för givet att det skulle bli ett nej. Det är det jag så ofta har gjort. Det är därför jag aldrig har tänkt tanken att kramas med andra. Eller överhuvudtaget gjort mycket av det inte vågat. För att folk kommer uppfatta det som någonting man inte borde göra eller så. Så jag bestämde mig att inte ta det för givet först. Och mm. kunde också då upptäcka att det blev inte nej så ofta. Så det tycker jag var absolut viktigaste. Och mm. konstatera att andra människor vill gärna. Och tillåter mig och andra att göra mycket mer än vi, än vi tror. Och sen också... Där vaknar väl ekonomiprofessorn i mig till liv då, och, då att jag börjar räkna på saker och ting för Vi fastnar så lätt vid nejen, som ju faktiskt i nästan alla sammanhang är betydligt färre än ja. Och Allt det negativa fäster vi större vikt vid, och tror att det är mycket mer än det men om man räknar i varsin kolumn så kommer man se att plussen, ja, det härliga är mer än nej. Men Varför fastnar vi så ofta i det negativa? Ja, för att det finns fler människor än jag som tycker att det är lite läskigt att öppna upp sig och faktiskt vara riktigt sig själv. Och så fort vi får minsta indikation på att det är någon som inte gillar det så, så tar vi, ja, tittade det precis det jag var rädd för. Och så får vi någon bekräftelse på något som egentligen faktiskt inte finns där. Vi vågar inte riktigt tro på det. Boken har gett dig mycket tankar som du formulerar, och sen har den gett oss många ord, som till exempel. Kausologi, eh, Livssuddet, avmostifiera, Romanleva och Infokondri. Allt läst på småländska. Jag hoppas ni förstod. <laughs> Det här är bara några ord. Vill, vill du förklara just de här som vi har plockat ut? Ja, jättegärna. Kaosologi är logiken som finns i kaoset. Det där kaoset som är livet, som var mitt liv när jag försökte förstå varför saker och ting blev som de blev och började gräva i det där när jag hade lite mer tid. och mm. kunde se att det finns en logik. Och det finns det i allt som händer, allt jag har försökt i alla fall. Bara man frågar varför och börjar se hur saker och ting hänger ihop, men vi sällan har tid att göra det. Det finns mm. en logik i det. Livssuddet låter ju väldigt gulligt, men när man läser förklaringen så, så är inte den lika gullig. Nej, det är när man, som jag, upptäcker att man måste börja slå i kalendern för att se vad jag gjorde jag egentligen förra veckan. Det finns inget spår kvar. Liftsuddet är livet som bara svishar förbi. När Vi är så upptagna med att göra allt vi ska hinna med för att få det här perfekta livet och lägga pusslet så att vi kan blicka tillbaka på det sen. Vad ja. känner kalendern. du kring livssuddet? Alltså, jag kände igen ordet så starkt. När jag läste det första gången så kände jag livssudd. Just det. det är de där vaga minnena man har av det som, som var livet. Ja, liksom. precis så. Som ju händer här och nu. Avmostifera, oh. oh, Det förstår man ju nästan ja, direkt vad det är. Ja, det är ett fantastiskt ja. knep som är så lätt att säga, så lätt att förstå men så svårt att göra. Folk tycker det är jätteläskigt, och jag också. Alla dessa måste, men de finns ju där för att man måste göra dem. Och jag provade ta bort ett måste börja av mitt liv. Ta bort en resa, en föreläsning, ett möte och kunde konstatera att världen gick inte under och inte jag heller. Mm. Och så testade jag det på massa andra människor som var snälla nog att låta mig experimentera mm. med. Dem. Och de överlevde de också. Men då menar du verkligen att man ska ta bort ett helt måste, inte att man ska bara byta ut ett måste mot jag vill? Och det är ju ett jättebra fusk, avdelningen Lifehack. Ja. Ja. Hitta en anledning till att du verkligen vill gå på det här mötet. Ja men precis, För... inte jag måste gå på mötet, jag vill gå på mötet. Ja. Och det har också testat, det gör en jättestor skillnad. Människor som gör samma sak som de tidigare såg som ett måste, mm. men nu hittar en anledning som gör att de genuint vill göra det här. Ägnar faktiskt längre tid åt det och, och presterar bättre på det här mötet eller när de ute och springer eller vad det än är. Och mår bättre framförallt som är det viktigaste. Så det funkar också. Om man summerar det som vi sitter med framför oss nu, din, din bok, här, alltså, vad, vad skickar du för tankar och passningar till folk som, som läser den? Eller Vad vill du skicka? Dels så vill jag få människor att se allt det lilla som ju livet består av. Vi letar alltid efter meningen i det stora, och att vi ska hitta EN mening. som vi skyndar mot. Men det finns så många meningar i allt det lilla runt omkring oss. och livet sker ju precis hela tiden. Inte dagarna, månaderna i kalendern som svischar förbi, utan timmarna minuterna, sekunderna. Och då kan vi göra så alltså väldigt mycket mer än vi tror hos er. Får jag ställa en sista fråga? Du ställer en fråga i boken som fick det stanna till lite grann, i alla fall i, min, i mitt huvud. Om du kunde få reda på när och hur du skulle dö, skulle du ta reda på det då? Ja. Det är en fråga som du ställer mig som läsare i mm. boken. Vad skulle du själv svara på det? Jag har grunnat på det. Mm. Den här boken är ju självhjälp, säger en del för andra, men det är också Mikael Lenghjälp. Det har varit mycket hjälp för mig att bearbeta och jag har gått och funderat på sånt. Mm. Och insett att då missar ju allting på vägen. Det är inte det som är den stora frågan i livet, hur livet ska sluta, utan hur det ska levas fram till dess. Mm. Bra Mikael, tack för samtalet. Tack så jag ska faktiskt påminna om att den här boken finns ju också som föreställning. Ja. Och redan Jättekul. ikväll ska du till... Är Kväll. du ska till Göteborg? På lördag, Konserthuset i Göteborg. Äh, ja. Göteborg. Om man vill kanske är nyfiken på föreställningen Kausologi också. Ja. Tack! Ja. Tack snälla. Man kan gå dit om man vill, men man, man måste inte. <laughs> eller, eller så måste man. <laughs> Avmåste flera. <laughs> Vi ska I prata kul. om någonting annat. Ja,